Andreas Granqvist har skrivit på för Helsingborgs IF och ansluter i sommar, men trots det försöker Krasnodar få mittbacken att stanna. Efter VM kommer Andreas Granqvist flytta hem till Skåne och Helsingborgs IF. Men nuvarande klubben Krasnodar vill att landslagsbacken stannar, de försöker fortfarande, men de förstår min situation. Jag har varit där i 5 år och vi kände att det här var rätt situation. Vi väntar på öppning nu till sommaren, så det var ett beslut som har växt bra. Inget enkelt beslut, men jag är otroligt glad att kunna flytta hem till Helsingborg igen, säger Granen till Sportbladet. Trots det försöker den ryska klubben, de försöker hela tiden, vi har en Champions League-plats som är nära. Vi får se, jag har skrivit på för Helsingborg och det är det jag siktar mot, säger mittbacken till Sportbladet. 32-åringen berättar hur Krasnodar försöker övertyga honom, jag får bo hos presidenten. Nej, men de vet min situation och jag var ganska tydlig när jag bestämde mig att det är hem som gäller, säger Granen till Sportbladet. Artikeln presenteras av Klicka här för att få din exklusiva bonus, fotbolltransfers.com info/fotbolltransfers.com.